Veronica Maggio är här hos oss den här morgonen. Trevligt. Veronica, du är ju en ganska, hur ska jag säga, hemlig person. Alltså du har mycket integritet. Tycker du det? Ja, det var fint. Det tar jag som en komplimang. Till skillnad från Ola Lustig. Ja. Varför drar ni in mig i det här? Ja, du lägger ju ut väldigt mycket bebisbilder på Instagram. Vi ska dit. Mm. Ja, det gör jag väl. Jag tycker ju om... Ja, alltså, det är, man får mycket likes på det, helt enkelt. Ja, vad ska jag säga? Det handlar om. Ja, men ja... Veronicas son heter också Bosse. Ja, det var jag som skapade trenden. Ja. Mm. Just det. Hur resonerar du kring sociala medier och Bosse? Bosse har figurerat noll gånger i sociala medier. Alla fall så har jag aldrig lagt upp en bild på honom. Noll likes. Hör du det, Ola? Man kan göra så också. Ja. Vänta, det här är lite sjukt. Jag har alltså lagt upp mer bilder på Veronicas son på Instagram. För jag har råkat få med honom när hans pappa spelade hos oss. Ah. Ja. Så att det blev jag om ursäkt för. Är det, okay? Det var bara bakifrån. Så. Jag är liksom inte på nivån att jag gör som Michael Jackson och har en slöja på hans ansikte när vi går på Ica. Jag har inte kommit dit än. Nej. Men jag känner ändå att han inte behöver figurera på Instagram. Du vill skydda honom? Jag har inte riktigt någon så här, jag har ingen plan som jag har tänkt ut så. Men det känns ändå onödigt att... Han själv har ju inte riktigt valt heller vad han ska bli än när han blir stor. Nej, han kanske ska bli Säpo-agent. Och då är det ju bra ju mindre vi har sett honom. Ja, det talas en hel del om att bli polis faktiskt. Så ja, men du är ju så långt från målet. Ja, men jag tror att du hjälper honom med hans karriär på det här viset. Ja, det känner jag också. Han är 4 år nu. Han är 3,5. 3,5. Mm. Men om du tittar då på, kanske inte du följer mig på Instagram, men om du gör det då, och då ser alla de här bilderna som jag lägger ut på min bebis då. Jag tycker han är jättegullig och så här, det är fina bilder. Och jag vill dela med mig av det här. Mm. Ser du ner på mig då? Tycker du att jag gör någonting som är fel? Blir du ledsen om jag säger att jag ser ner på dig? Nej. Nej, jag skojar bara. Nej, jag ser inte ner på dig. Jag försöker bara vara rolig. Men tänker du så här? Jag tyckte det var jättespännande. Jag kände att jag höll andan och sånt. Nu händer det. Nej, för det är klart. Jag ser inte ner på dig. Vi har bara liksom valt att gå olika vägar här i livet. Så är det.